Hej allihopa och välkomna till dagens seminarium, ett helt höghastighetssystem, det bästa för Sverige. Jag heter Ulrika Geratz och är regional utvecklingsdirektör i Jönköping. Ett höghastighetståg är något som vi i Jönköpings län brinner väldigt mycket för. Vi ser stora fördelar för Sverige nationellt att binda ihop landet. Men vi ser också att det här är en viktig utvecklingsfaktor för regional utveckling, inte bara i vårt eget län utan i Sverige totalt. Vi kommer under den här timmen att lyssna på ett par personer som kommer ge olika perspektiv på varför det här höghastighetståget är så viktigt för svensk utveckling. Och vi kommer inleda med Rune Backlund som är ordförande i nämnden för trafik, infrastruktur och miljö. Därefter kommer vi att träffa Sverigeförhandlingarna och Katarina Boman, Håkansson Boman och Christer Fritzson från SJ och avslutningsvis prata även med vår projektledare Ulf Fransson som har jobbat med höghastighetstågsfrågan de senaste åren. Vi kommer ha en paneldebatt i slutet så att om ni har några frågor så ber jag er att vänta ställa dem tills vi kommer till paneldebatten. Och i mån av tid så tar vi de frågorna. Men nu vill jag inledningsvis välkomna Rune Backlund. Varsågod. Tack så mycket. Det regnar ut idag. Jag kom tänka på lite ett småländskt talesätt vi har ni hos oss. Och det är att när det regnar på prästen så skvätter det också på klockaren. Och det är väl det vi får hoppas på här ifrån Region Jönköping. När vi planerar för och bygger ny infrastruktur så gör vi det med syftet att det ska svara mot våra samhällsbehov. Och det är för en lång tid framöver. Och det gäller ju särskilt stora och kostsamma investeringar. Och när det gäller just järnvägar så har vi ju ett väldigt långt tidsperspektiv. Men för att våra prioriteringar och satsningar ska landa rätt så behöver vi ha ju ett väldigt tydligt perspektiv på framtiden. Och hur utvecklingen ser över. Och vi behöver också ha en tydlig bild över hur vi vill att samhället ska utvecklas under tiden framåt. Och då vet vi ett antal saker idag som vi tycker är viktiga att lyfta fram i den här debatten. Och det är att vår befolkning växer snabbare än på mycket länge. SCB:s prognoser pekar ju på att vi inom 25 år kommer att vara 2 miljoner fler invånare i Sverige. Och det är alltså då vi går från 10 till 12. Och det är alltså en viktig fråga att ta med när vi planerar och inför framtiden. Vi vet ju att för att vi ska få en balanserad och hållbar samhällsutveckling så kan inte hela den här befolkningstillväxten bara ske i 3 storstadsregioner. Utan den måste ju också spridas till betydligt fler områden och fler orter i vårt land. Och det innebär ju att det kommer att finnas stora behov av att bygga bostäder och arbetsplatser på många ställen i landet för att möta den här efterfrågan. Vi vet ju också att behovet av resor och transporter kommer att öka. Vi har sett en lång period där det har skett de senaste årtiondena att vi reser allt mer och vi reser längre och vi reser i fler sammanhang. Och samma gäller på transportsidan. Vi har fler och fler saker som transporteras. Och det blir ju också då att vi har en stor förändring i samhället som ju är en strukturförändring. Där våra arbetsmarknadsregioner har blivit betydligt större. Att fler och fler företag har produkter som så att säga, är på väg till sin konsument någonstans. Om det är sedan i Sverige eller utanför Sverige. Vi vet ju att vi redan har slagit i kapacitetstaket på delar av stambanenätet. Och att de anläggningarna får vi påminnelse varje dag om är hårt slitna. Tittar man på södra stambanan så har i praktiken ingen ny kapacitet tillkommit sedan dubbelspåret färdigställdes och det är över 60 år sedan. Så diskussionerna om behovet av att bygga ny kapacitet med modern teknik är ju inget nytt. Vi har hållit på med detta nu tror jag i snart 30 år och i vissa delar kanske till och med lite längre. Och ett avgörande i den här frågan kan inte vänta längre. Vi har redan stora problem som hämmar utvecklingen och tillväxten. Och det gapet blir alltså bara större och större ju längre vi väntar. Ett beslut i frågan måste innehålla ett ställningstagande om att bygga ett helt system med nya stambanor. För det är först då övriga delar av samhället, och då talar jag både om kommuner, regioner, trafikföretag med flera, kan inrikta sin långsiktiga planering och bygga för framtiden. För vi talar ju om en investering som har ett 100-årsperspektiv. Finansieringen har blivit en knäckfråga. Den lösning som riksdagen pekar ut, det vill säga finansieringen av nationell plan i den takt som budgeten tillåter, den skapar 2 icke önskvärda effekter.
Den första är att det kommer att ta upp emot 50-75 år att färdigställa ett helt nytt system med stambanor. Avkastningen blir därmed väldigt låg eftersom det dröjer väldigt länge innan man får full effekt av investeringen. Och den andra är att andra nödvändiga investeringar på infrastrukturområdet trängs undan och onödiga spänningar mellan olika landsdelar och trafikområden skapas. Den låsning som nu finns i finansieringsfrågan måste lösas upp och ersättas av konstruktiva samtal mellan partierna om hur man på bästa sätt kan finansiera en nationell investering med en livslängd och nyttjandegrad på uppemot 100 år. Vi kan lånefinansiera en sådan satsning för att få till en snabb byggnation. Så sammanfattningsvis, budskapet som vi i Region Jönköpings län vill rikta till berörda nationella beslutsfattare är: 1. Dra inte ut på beslutsprocessen, fatta beslut i närtid. 2. Ta beslut om ett helt system på en gång, dela inte upp beslutet i mindre delar. 3. Bryt dagens låsningar kring finansieringen, lånefinansiera för en snabb byggnation. Tack så mycket, Rune. Och jag vill nu bjuda upp Katarina Håkansson Boman till scen. Och vi ska se till att det blir ett nytt bildspel här. Jag tror att de sett nu kommer det. Och då kan vi säga att Katarina har varit involverad i Sverigeförhandlingen sen start. Och den här bilden som vi inledde med, det är från dialogmötet i Jönköping. Varsågod Katarina. Precis, tack så mycket. Ja, kom igen nu Sverige, utbrast Jonas Ekroth, vd för Handelskammaren i Jönköping när vi hade vår regiondialog. För det är så, Sverigeförhandlingen är så mycket mer än bara spår. Spåret är egentligen bara ett medel för att Sverige ska kunna växa både befolkningsmässigt och ekonomiskt. Och i slutändan handlar det om konkurrenskraft. Det här kräver en uppställning på alla nivåer, både på nationell nivå men också på regional och kommunal. Med höghastighetsjärnvägen så knyter vi ihop våra tre storstäder och tillsammans med snabba regionala tåg så får vi större arbetsmarknadsregioner och tillväxt också i de mellanliggande regionerna. En central del av vårt uppdrag har ju varit att koppla ihop infrastruktur med bostäder, och förhandlingen har ägnat ganska mycket tid åt de kommuner som ligger längs sträckningen och storstäderna för att förmå kommunerna att möta upp med mycket bostäder. Och idag kan jag säga att vi är i hamn, vi har träffat alla kommuner och alla städer och vi har en överenskommelse om nästan 300 000 nya bostäder som det här systemet kommer att generera. Under våren så har vi också genomfört ett antal regionala dialoger i de mellanliggande regionerna i Sörmland, Östergötland, Jönköping och Kronoberg. Och då har vi träffat kommuner som inte ligger längs stråket. Vi har träffat företrädare för näringsliv, kulturliv, civilsamhälle och regioner. Och ställt frågan, hur kan nyttorna spridas ut i regionerna? Och ställt frågan, vad betyder höghastighetsjärnvägen som motor för tillväxt och regional utveckling? Och vad krävs för att få full effekt? Och jag tänkte då bara kort beskriva lite vilka diskussioner som har förts under de här dialogerna. Ja, Sverige har en kraftigt växande befolkning och transporter och resande ökar, hörde vi nyss. Det här belastar hårt vårt redan slitna järnvägsnät. Det är framförallt arbetspendling på tåg som ökar, och de korta restiderna gör ju att människor kan resa allt längre till sina arbeten, och det här gör att näringslivet får lättare att rekrytera arbetskraft, människor får fler jobbmöjligheter och framförallt så kan man välja var man vill bo och var man vill arbeta. De administrativa regionerna betyder allt mindre och de funktionella regionerna betyder mer. Det råder stor samstämmighet om att höghastighetsjärnvägen ger ökad tillväxt, men det förutsätter att man kopplar ihop höghastighetsjärnvägen med regional och lokal kollektivtrafik. Och här ligger ett jättestort ansvar på både regioner och kommuner, för det är först då som nyttorna kan spridas ut i regionen.
Det är också viktigt att komma ihåg att med en höghastighetsjärnväg så frigör man också kapacitet i hela systemet. Och det ökar möjligheterna till regional pendling, men också frigör plats för mycket mer gods. En intressant diskussion som vi hade också handlade om hur identiteten påverkas och vidgas viet. Och någon sa, när Huskvarnaborna förr skulle ner på stan så menade man Esplanaden. Idag menar man Jönköping och i framtiden är det kanske Göteborg eller Hamburg. Ja, mycket pågår väldigt redan i regionerna och det är ju lite olika beroende på hur långt man har kommit i processerna för höghastighetsjärnvägen. När det gäller Ostlänken till exempel så vittnar man om att allt fler nu börjar förstå att det finns goda affärsmöjligheter. Till exempel är det väldigt mycket jordmassor som ska fraktas som gör att entreprenörerna tänker att ja, men nu kan jag investera i ytterligare en lastbil. Som en kuriosa bara så såg vi häromdagen en platsannons där en kaféägare använde Ostlänken som ett väldigt bra argument för att man skulle komma och jobba i hans kafé i Nyköping. Ja, att bygga en höghastighetsjärnväg kommer att leda till väldigt många nya jobb. I bara Ostlänken ska ge 25 000 nya jobb. Men man kan också många vittnar också om att det kommer att finnas råda brist på kompetens, så att kompetensbehovet är stort och man behöver då fler platser bland annat i yrkesutbildningar. Det här kommer ge många nya jobb och också möjligheter till integration. Vi i Sverigeförhandlingen vi har dragit slutsatsen att det behövs en nationell strategi för att tillgodose behovet av järnvägs- och bostadsbyggande. Och då syftar på kompetens förstås. Näringslivet poängterade också behovet av godstransporter och det vi hörde var att tillverkningsindustrin tar nu hem allt mer av sin produktion beroende på en ökad automatisering och digitalisering. Och det här ställer då stora krav på godstransporter ut i Europa och ut i världen. Och regiondialogen efterfrågade faktiskt en Sverigeförhandling för gods. Näringslivet sa också att det här projektet är så stort så att det är tillräckligt stort för att pröva nya produkter, teknikskiften och hållbara lösningar. Och här har Sverige en chans att fostra en hel ny generation innovatörer. Hållbarhetschefen på Skanska, han såg framför sig en transformering av hela cementindustrin och sa Sverige kan på riktigt omvandlas till ett fossilfritt samhälle. Men som sagt, allt det här sker inte av sig självt. En positiv utveckling sker i kommuner och regioner där det finns höga ambitioner. Där politiken tar ledarskap och där man är beredd att samverka med privata aktörer och andra myndigheter. Och där man är beredd att agera och dra åt samma håll. Men det vi har sett det är att Sverige är moget. Sverige har en beredskap för en höghastighetsjärnväg. Byggherrarna är på språng. Arkitekttävlingar genomförs för nya stationer, stora som flygplatser. Och man samarbetar med andra kommuner. Det har också framhållits att det är viktigt att man satsar på goda livsmiljöer, sin arkitektur, sina skolor, sitt kulturutbud. Ingen kommun kan luta sig tillbaka och tro att tåget löser allt. Kommundirektören i Finspång sa att tidigare så försökte vi locka företag. Nu försöker vi istället locka människor, för då kommer företagen. Det är också så att med en ökad arbetspendling i allt större arbetsmarknadsregioner så ställer det också helt andra krav på service och hur kommuner och regioner är organiserade. Privat och offentlig service måste bli bättre när det gäller öppettider och flexibilitet till exempel. Vi kommer i vår slutrapport att föreslå att pendlarsamhället belyses bättre och vi föreslår därför en statlig utredning. Ja, sammanfattningsvis då.
Höghastighetsjärnvägen skapar förutsättningar för regionförstoring i en helt ny skala. Ju högre hastigheter, desto större arbetsmarknadsregioner. Tillväxteffekterna kommer alla regioninvånare till del, även de som inte utnyttjar järnvägen. Och den kanske viktigaste lärdomen, regionförstoringseffekter för mellanliggande regioner uppstår först när regioner kopplas samman. Det är först då nyttorna kommer, och därför är det precis som Rune Backlund påpekar det här. Det är viktigt att tänka hela systemet. Ja, imorgon så har Sverigeförhandlingen sitt seminarium, och då kommer vi att presentera vårt förslag till hur höghastighetsjärnvägen ska byggas ut. Och jag vill bara passa på att hälsa er alla välkomna till det. Stort tack. Jag tror vi kan räkna med att frågan kommer ställas kanske även idag, men vi kanske inte får ett svar förrän till imorgon. Nu skulle jag vilja hälsa Christer Fritzson, vd på SJ, upp på scen, som ska prata om snabba transporter ger fler resenärer även utanför storstäderna. Varmt välkommen. Tackar. Ja, tack så mycket för att jag fick komma hit och prata om höghastighetståg. Mitt perspektiv kommer vara väldigt mycket resande, alltså konsument, och hur trafiken kanske kommer se ut. Men innan jag går in på det, så tänkte jag bara visa vad vi egentligen pratar om. Alla känner ju till att in i de stora städerna så har vi kapacitetsbrist både på väg och järnväg. Och för att vi ska kunna bibehålla städerna och regionerna så som de ser ut idag, så måste vi fundera på hur ska vi bygga ut infrastrukturen. Om man tittar då på utbyggnad av väg och jämför det med järnväg, så innebär om man bygger en tvåspårig järnväg så motsvarar det en 15-filig motorväg. Och då kan alla börja tänka sig in i om vi ska börja bygga motorväg in i våra stora städer. Det kommer inte fungera. Så järnvägen är en förutsättning för att vi ska kunna behålla städerna så som de ser ut idag. Annars måste vi bygga städer så som man gör i USA, på ett helt annat sätt. Och jag tror inte vi har de förutsättningarna, och vi har inte möjligheten att helt plötsligt ändra. Så det är en väldigt viktig del att ta hänsyn till. Det finns ju olika sätt att driva resande. Och här är egentligen tre exempel. Den ena är att man bygger ny infrastruktur, alltså nya spår. Eller så investerar vi i nya fordon. Och eller så sänker vi restiden. Och jag har gjort tre exempel här. Den första är Botniabanan, som ni säkert känner till, som öppnades upp 2013. Där har skapat ohyggligt mycket resande. Det är ungefär 360 000 invånare som bor runt omkring Botniabanan. Och vi är uppe i nu 1 miljon resor per år. Det andra exempel är Västkustbanan, där vi 2013 SJ investerade 250 miljoner. Att sätta vårt nya SJ 3000, vårt nya snabbtåg. Så 2013 så började vi med våran trafik. Och vi kan se nu att vi är uppe i år kommer vi ha över 800 000 resor på den sträckan. Och vi har 8 tur- och returresor per dag. Och den andra är naturligtvis restiden. Och då tog vi exempel Stockholm-Oslo. Tidigare tog det över 6 timmar att åka mellan Stockholm och Oslo. Nu är vi nere under 5 timmar. Det tar 4:50. Och på väldigt kort tid så fördubblar vi volymerna på den sträckan. Om man försöker föra över detta till höghastighetståg, så är ju höghastighetståg en kombination av alla de här tre. Och det är därför det blir en sån enorm utveckling om man både bygger nya spår, nya fordon och sänker restiden rejält. Om man tittar på resandeutvecklingen på sträckan Stockholm-Göteborg-Stockholm-Malmö idag på befintlig infrastruktur, eller 2014, så reste det 8 miljoner. Det är både punkt-till-punkt-resande, men det är också delsträckorna som vi räknat in. Om vi bara tänker oss in att vi bygger ut befintlig järnväg till 2035
Och vi säger att det finns ingen kapacitetstak. Alla vet ju att det är ett kapacitetstak. Men vi bara ponerar att det finns inget kapacitetstak. Då kommer vi se en resandeutveckling på 12, upp till 12 miljoner resor. Och det kommer både utifrån, som vi hörde tidigare, att vi kommer gå från 10 miljoner till 12 miljoner. Men vi ser också ett större resande. Så då kommer vi se den resandeutvecklingen. Men de prognoserna som vi har jobbat med för att titta vilken resandeutveckling får vi med höghastighetståg. Och då finns det ju väldigt många olika prognoser som har kommit upp. Allt från Trafikverket som är ganska, inte pessimistiska, men ganska återhållsamma. Och allting från KTH som är väldigt optimistiska. Vi ligger någonstans mitt emellan. Och vi har utgått från dagens resande, all den kunskap som vi har utifrån den trafiken som vi har idag. Och då kommer vi se att vi kommer få en resandeutveckling upp till 20 miljoner. Och det är just hastigheten. För om vi går från dagens infrastruktur till höghastighetståg så är det tiden. Att vi binder ihop, det blir kortare restider och vi får ett större resandeutveckling. Så ett alternativ till att bygga ut befintlig järnväg tycker jag inte finns. Därför någonstans måste vi ta hand om den här resandeutvecklingen eller de här resorna som är från 12 till 20 miljoner. Vilket innebär att gör vi inte det på järnvägen så måste vi investera i väg. Eller att vi får behålla, utöka flyg. Och det tror jag ingen vill över tid utifrån en miljöaspekt. Så frågan är ganska stor hur vi ska kunna hantera den resandeutveckling vi ser över tid med befintlig infrastruktur. Vi kommer inte göra det. Därför då måste vi öka investeringarna i väg istället. Okej. Det är redan sagt. Detta är, vi har tittat in på hur kan då en resemönster se ut 2035. Och då räknar vi med att vi har full produktion 2035. Och detta är en standardupplägg hur vi kan se, eller ett grundupplägg hur man kan se resande. Och då kan man se från Stockholm, Göteborg, Malmö så kommer det gå 4 tåg i timmen som i en grundutbud. Det går 2 till Göteborg och går 2 till, som ni ser, Köpenhamn. Vi stannar naturligtvis inte i Malmö. När vi tänker hur vi kommer trafikera det här så är det hela vägen ner till Köpenhamn naturligtvis. Och ni ser också att vi kommer ha en stoppmönster som är varierande mellan de olika orterna. Men det tror jag som är mest intressant är att titta i peaktid. Alltså på morgon och kväll. Då kommer det se ut så här. Från Stockholm söderut så kommer det gå ett tåg var 6:e minut. Från Malmö norrut, från Göteborg norrut så kommer det gå ett tåg var 12:e minut. Idag i Stockholm i pendeltågstrafik går det tåg i peak var 6:e minut. Vi pratar om ett pendeltågsystem. Vi pratar om en stor regional pendlingssystem som både kommer ta hand om punkt till punktresande men också i delsträckor. Och det är detta som gör att vi kan binda ihop hela den här regionen. Så var 6:e minut, någon gång vid 3-tiden fram till 6-7 på kvällen. På morgon från klockan 6 till 8:30 så kommer vi ha tåg var 6:e minut från Stockholm och söderut. Och då från Göteborg och Köpenhamn. Ska jag bara se här. Där. Så vad pratar vi egentligen om? Jo, vi pratar om att bygga samman de tre stora regionerna i Sverige. Vi kommer skapa en arbetsmarknadsregion på 9 miljoner personer. Man kan bo i Jönköping, jobba i Göteborg. Man kan bo i Norrköping, jobba i Stockholm. Man kan bo i Småland och jobba i Malmö. Vi ökar möjligheten för arbetspendling. Alla känner till att Öresundsregionen är förmodligen den regionen som har den starkaste pendeltågsystemet. Ändå säger 2 av 3 företag säger ändå i Öresundsregionen att de har svårt att hitta antagligen kompetens eller tillräckligt mycket resurser. Så vad vi pratar om här det är egentligen konkurrenskraft för Sverige. Vi ska inte konkurrera med arbetskraft mellan Stockholm, Göteborg eller Öresundsregionen. Vi konkurrerar med Manchester, Bryssel eller Berlin. Så detta är konkurrenskraft för Sverige. Om vi ska kunna bibehålla
våra stora svenska företag i Sverige, om vi kan attrahera internationella företag, så måste vi ha en möjlighet att kunna ha en arbetsmarknadsregion som är mycket större än vad vi har idag. Och här kan vi skapa en arbetsmarknadsregion för 9 miljoner personer. Det är det vi pratar om och det är det vi kan skapa med den här investeringen. Och det tror jag var min sista bild. Ja. Tack så mycket. Stort tack. Och då går vi raskt vidare till Ulf Fransson som kommer att prata om trafikering och tillväxt ur ett regionalt perspektiv. Varsågod. Jaha, tack så mycket. Ja, det är glädjande att höra den stora operatörens vd prata om hela systemet och med mycket trafik och som ska gagna den regionala utvecklingen och diskussionen kring kompetensfrågor och allting sånt här. Och konkurrenskraft mot utlandet och för att vi ska behålla vår nivå på detta. Nationell och regional nytta, hörrni, kräver trafikering som kräver infrastruktur. Det är ju de tre momenten som även Katarina nämnde förut. Infrastruktur, trafikering ger regional och nationell nytta och utveckling. Ursprungsidén med hela de nya stambanejobbet som nu inleddes 2014, det var ju att och är att binda samman då våra storstäder och stationerna däremellan i ett stort sydnationellt tågsystem. Att öka kapaciteten för både person- och godstrafik och där också frigöra tåglägen på framförallt västra och södra stambanorna. Och Rune nämnde förut att det var 60 år sedan vi fick en dubbelspårslösning på södra stambanan. Och 60 år har gått och ytterligare kanske 20 år framåt så dubblerar vi befolkningen. Och dessutom är det ju så att vi per person reser på ett helt annat sätt än vad vi gjorde för 60 år sedan. Vi kanske reser tiofalt mera per person också. Och dessutom en dubblerad befolkning så får vi ett 20-falt ökat resebehov. Och med 1930, 40, 50-talets infrastruktur. Det går inte ihop. Att minska miljöbelastning var ju också ett skäl till att starta det här jobbet med de nya stambanorna. Att minska flygresorna mellan storstadsområdena. Och att stärka den regionala utvecklingen ut i landet och även i storstadsgeografierna naturligtvis. Och att stärka då interaktionen mellan stad och land. Och att vi får människor och gods att förflytta sig på ett hållbart och miljöriktigt sätt. Och ge därmed en regional utveckling. Nu ska vi se här. Nej, nu så blev det fel här i systemet. Så ska det vara. Men... den senaste tidens debatt, hörni, och diskussion och uttalanden från ministrar och andra aktörer har ju gjort oss lite bekymrade i Jönköpings län. Var finns nu ursprungsidén med de här nya stambanorna att skapa ökad kapacitet för gods- och persontrafik i ett nationellt nytt stambanesystem? En stark storstadstrend kan vi tycka. När vi uttalar gärna Linköping. Vi pratar om det här nya regionala banan mellan Göteborg och Borås. Vi pratar utbyggnad i Skåne upp till Hässleholm. Men sen, var är det kittet som binder samman då våra tre storstadsområden? Det är visserligen till gagn för de här områdena och det är alldeles nödvändigt att göra någonting åt den storstadssituationen. Men det här med de ökad kapacitet i nationens intresse och ett förbättrat miljö och hållbart samhälle, det tycker vi inte riktigt att vi ser. Men vi hoppas på att inte den bilden gäller, utan att nästa bild gäller. När vi har plockat ihop rälsen i mitten också och att få den här fördelningspunkten. En stark storstadstrend ska kombineras med den regionala utvecklingen. Så att vi får en interaktion i hela södra Sverige. Där geografierna däremellan också finns med på spelplanen.
Det är nu effekterna kommer av de nya stambanorna. Det är nu operatörer vågar satsa på nya tåg. För jag tror inte SJ eller någon annan operatör heller köper nya tåg i mångmiljonklassen om inte det finns hela system att köra på. Det är nu investerare kommer och det är nu vi får möjlighet till en komplett trafikering och en komplett regional utveckling. Det är nu när vi har ett helt system som infrastrukturen kan ge trafikering, som kan ge den regionala och nationella utvecklingen. Det är nu vi kan se effekter av bostadsbyggande som Sverigeförhandlingen så gärna ser och tillsammans med kommunerna och regionerna. Det är nu vi kan se ökad befolkningstillväxt ut i landet också. Det är nu vi kan se ökad sysselsättning och en kompetenshöjning. Där vi nu kan se ett ökat och aktivt näringsliv. Mer av utbildning och kulturutveckling och besöksnäring som blomstrar även utanför storstadsområden och därmed bidrar till den här regionala utvecklingen. Genom såväl höghastighetståg men också storregionala tåg så vi får den där kommunala pendlingen och den regionala pendlingen också som är så viktig. Så vi inte får bara 320 km tåg på systemet utan även får de här 250 km tågen. Det är det som åstadkommer då regional utveckling i vårt land. Men för att nå den här regionala utvecklingen så måste också systemet inte bara vara helt, men det måste också vara tillgängligt. Och inte minst då är stationer med uppehåll, kopplingspunkter med befintligt järnvägsnät och integrerad trafik, bytespunkter med tåg och buss och bytespunkter med cykel- och bilparkering och allt detta så att vi får en god tillgänglighet till det nya systemet. Det är det som gör det nya systemet värt namnet och som bidrar till den regionala utvecklingen. Och det är först då vi kan räkna hem nyttan av de här nya spåren utanför hela södra Sverige. Och dessutom, det är då vi får ju ökad kapacitet på övriga spårsystemet. Och en hög tillgänglighet, vi har räknat på detta i vårt län, har ju genom de här punkterna som vi pratar om med ökad tillgänglighet och höjd tillgänglighet, det är då vi får nästan en dubblerad nytta i vårt län, hemma i vår region, i Jönköpings län, om vi får detta att fungera totalt. För har vi bara stationsortskopplingar, då är det en begränsad nytta, utan vi måste se den här tillgänglighetsfrågan också på sitt värde. Ja, låt oss arbeta för detta och se det som absolut nödvändigt att få beslut och åtgärder inriktade på hela systemet med en klok etappvis utbyggnad som är klarlagd av beslutsfattarna i närtid. Tack så mycket. Tack Ulf. Och då skulle jag vilja bjuda upp alla talare på scen för en paneldebatt. Ska jag stå i mitten? Ja. Vi kan väl vara till här. Ja. Jag tänkte faktiskt börja med dig Katarina. Det är ju det fanns ju lite oro här i vad Ulf sa om att det här med storstäderna och att i dialogerna som har förts och avtalen som har skrivits med kommuner och regioner att det har blivit mycket fokus på storstäderna. Men känner du igen dig i den bilden eller ser du helhetssystemet utifrån ert perspektiv? Sverigeförhandlingen trycker hela tiden på hela systemet. Sen en del av vårt uppdrag är ju också att se till storstäderna och kollektivtrafiksatsningar i storstäderna som bland annat ska mata till höghastighetsjärnvägen. Så jag kan tro att det är därför som det har varit lite extra fokus eftersom vi just har slutit överenskommelse med Göteborg, Malmö, Stockholm. Mm. Vad gäller Trafikverket så har ju ni också haft ganska stort fokus på du sa själv att vi ska korta restiderna och det tycker vi givetvis är väldigt bra, men vi är ju också intresserade av, precis som både Rune och Ulf har nämnt, att det är de interregionala tågen som också skapar den här förstorade arbetsmarknadsregionen. Det är jättebra att man kan åka på 2,5 timmar mellan Stockholm och Malmö. Men alltså, ser ni det som kommersiellt gångbart att köra
250 kilometers tåg i det här systemet, eller hur står SJ i detta? Ja, men vi ser ju naturligtvis en marknad punkt till punkt, men en större marknad är delmarknaderna i hela systemet. Ju. Och vi kommer ju köra 320 tåg som servar delmarknaderna och punkt till punkt, men det kommer ju också finnas möjlighet för fordon som går i 250 kilometer i systemet också. Mm. Men vi har varit tydliga med att säga att det kan inte vara tåg, och det säger ju Sverigeförhandlingarna också, som går långsammare än 250 km för att ta det för mycket kapacitet. Då. Så vi ser både punkt till punkt och delmarknaderna som en attraktiv möjlighet att utveckla trafiken på. Ja, men det tycker vi är väldigt positivt ju. Rune, vi har ju jobbat mycket med de här alltså nyttorna Sverigeförhandlingen har ju gått in på ett lite annorlunda sätt än i vanliga fall när man diskuterar hur man skapar nya infrastruktursatsningar och vilken effekt de ska få genom att prata om fem olika nyttor. Där vi istället för att beräkna kostnaden av en infrastruktursatsning tittat på vad blir resultatet av en infrastruktursatsning och vilka nyttor kan man få ur ett arbetsmarknadsperspektiv, ur ett socialt perspektiv etc. Hur har du upplevt denna processen och vad är det du tar med dig vidare när det gäller liksom hur vi ska jobba med nyttorna? Jo, alltså, jag tror det var Katarina som sa det att spåret i sig ger ju ingen utveckling, utan det är ju på det sättet vi använder resandet. Och eftersom ju då nyckeln i det här är ju tillgänglighet och restider, så är det ju där vi skapar nyttorna. Och nyttorna är ju genom att det möjliggör ju bostadsbyggande, placering av arbetsplatser. Vi skapar ett annat typ av samhälle som gör att betydligt fler får ju tillgänglighet till en större yta. Och det är ju där vi får utväxlingen. Och det är ju därför det är så viktigt, när Ulf är ju inne på det också, att de andra systemen, de som är så att säga kapillärerna i detta systemet, är väldigt väl tajt ihopplockade med det nya systemet, så att man kan mata till dem. Man kan komma ifrån det stora systemet ut i det andra. Det är ju då vi uppnår den här stora regionala nyttan och avkastningen på den stora investeringen att bygga nya stambanor. Och vad kopplat till det, vi har 15 000 företag ungefär i Region Jönköpings län. Vi har väldigt många exportberoende företag. Vi exporterar mycket. Vi har många företag som använder godstrafiken, om man säger så, och som ser utmaningarna på att, ja, att vi har inte mer kapacitet på nuvarande stambana. Vi har ju pratat mycket om trafikering och kopplingen till systemen, men vad tror du är de viktigaste delarna framöver vad gäller både den nuvarande stambanan och en ny stambana för att Jönköping ska Region Jönköping ska växa vidare? Vi är ju både ett stort industrilän med import och export till området, och därför är det oerhört viktigt då liksom att godskapaciteten höjs och effektiviseras. Och det gör vi ju bland annat genom att frigöra ett antal så kallade X2000-tåg från dagens södra stambana för att frigöra och möjliggöra ytterligare godstransporter. För det gynnar vårt län i allra högsta grad. En fråga som har varit uppe i de här diskussionerna många gånger, det är finansieringen. Och Rune nämnde den. Det här är en investering som är av en sån volym att man måste börja titta på andra sätt än att lägga in den i ordinarie budget och säga att den ska tas i ordinarie drift. Hur ser SJ på det, en sån här? Själva finansieringen för systemet har vi inte så mycket att tillägga om, men det viktiga är ju att man får en snabb utbyggnad. Vi såg i de första planerna så skulle de två delsträckorna vara klara 2028 och hela systemet 35, och då hade vi en sjuårsperiod där vi hade bara en liten del att trafikera våra höghastighetståg på, och det är ju en utmaning, därför vi får inte någon effekt och få tillbaka den investeringen som vi som operatör gör förrän vi har hela systemet. Och vi står inför en investering på någonstans mellan 12 till 15 miljarder. Och precis som nämndes här tidigare så är det otroligt svårt att kunna göra de investeringarna om det drar ut ännu längre på tiden. Nu ser vi kanske att det är ytterligare ett antal år med den föreslagna modellen på byggnation. Och då blir det svårt. Och då kommer vi inte få den
effekt som vi förväntar oss, och vi kommer inte få tillbaka pengarna på investeringen. Så den tycker jag är enormt viktig. Och förra året så fanns det en ambition att trycka ihop utbyggnad eller få en ännu kortare och snabbare utbyggnadsperiod. Och det hade ju varit väldigt positivt utifrån investeringsperspektiv. Så den måste lösas för att vi ska kunna se stora investeringar in i hela systemet. För det är lite underligt att det tog, vad var det, 15 år att bygga nuvarande stambana med 150 år sedan med hacka och spade, och det tar ännu längre att bygga höghastighetståg med den teknik och den kunskap vi har idag. Men det, jag håller helt med dig. Vi får hoppas att man kan få ihop byggnationstiden ytterligare. Jag undrar om det finns några frågor från publiken. Som, ja, varsågod. Då skulle vi egentligen haft en mikrofon. Men det, resenärer, 8 miljoner idag på den stambanan och 12 miljoner ifall vi inte ökar infrastrukturen, och 20 miljoner om vi ökar. Räknar du även att man någon gång vill åka i öst-västlig riktning också i de siffrorna? Den beräkningen vi gjorde, det var ju även på 12 miljoner, så beräknade vi den utifrån att nuvarande infrastruktur måste byggas ut. Så vi tog för givet att det fanns tillräcklig kapacitet. Men naturligtvis så måste vi bygga ut annan kapacitet också. Det är därför det är viktigt att vi ser att vi finansierar höghastighetsbanorna så det inte påverkar underhåll och investeringar i befintlig infrastruktur. Vi kan inte göra antingen eller, vi måste göra både och. Jag har en fråga åt Lennart som sitter här och representerar Trafikverket. Vi har pratat mycket helhetssyn här. För vi ser att för att få effekt i det här systemet och för att få ut både regionala och nationella resultat av detta, så behövs ett helhetstänk. Och då är ju min fråga, hur ser Trafikverket på det här helhetstänket så att det blir ett integrerat system? Nu är den på, ja. Nej, men det är precis som ni säger, fulla utväxlingen får man när systemet finns på plats. Så länge så har vi ju sett att vi har uppdragen att jobba med Ostlänken och Lund-Hässleholm. Och vi bedriver ju inte fritt valt arbete, utan vi är uppdragsstyrda. Så därför gör vi som vi är tillsagda. Men vi har en stor beredskap att dra igång fler delar och fler etapper på hela det här systemet. Det gör vi gärna, både planläggning och det fysiska genomförandet. Så vi har en beredskap och vi ja, stand by. Och 65 uppdrag från Sverigeförhandlingen att jobba med. Ja. Ja. 69 uppdrag. Har du fler? Nu är jag lite elak, men det är faktiskt så att SJ har ett antal seminarier här i Almedalen. Och ni har öst och väst och södra Sverige. Men ni har inget för hela systemet. Och då undrar jag, hur är ert helhetsgrepp vad gäller infrastrukturfrågorna? Ja, men det är en stor fråga. Vi har ju inte ansvar för hela infrastrukturen. Nej. Och det finns ingen annan som har helhetsgreppet för den nationella infrastrukturen. Varje region har ju sin egen trafikförsörjningsplan. Och det är man väldigt duktig på. Och det står, tror jag, till och med i lagen att man ska ha en trafikförsörjningsplan. Och den är upp till 30 år. Men vi har ingen idag som tar det nationella ansvaret för att göra en trafikförsörjningsplan för hela Sverige. Och det är en stor brist. Trafikverket säger att de inte har det. Vi har inte sett att politikerna tar det ansvaret. Och det gör också att vi får en svårighet att se helheten. Vi ser regioner som är väldigt noga med att bygga sina egna system. Men vi ser ingen som tar ansvar för hela landet. Så vi behöver ha en nationell trafikförsörjningsplan som binder ihop alla de regionala. Och vi måste ha den över många år. Idag när vi ska investera, SJ ska investera nu 9 miljarder de närmsta 5 åren i nya tåg. Och vi vet inte hur infrastrukturen ska se ut. Och våran investering som vi ska ta nu ska räcka de närmsta 40 åren. Så vi som operatör idag har en mycket längre tidshorisont än vad faktiskt man har för infrastrukturen. Så det är en ohyggligt svår situation nu när vi ska ta beslut nästa år på att investera i nya tåg. Ska vi köpa
tåg som går i 250 km? Ska vi köpa tåg som går i 200 km? Eller till och med 320? Och när ska vi investera i tåg för 320? Så det måste finnas en mycket längre tidshorisont för infrastrukturen där vi är trygga som aktör, operatör att kunna göra våra investeringar. Så nu kommer vi lägga 9 miljarder. Så nästa år så måste vi få en tydlighet runt omkring de här frågorna. Och idag vet vi inte. Mm. Så du håller helt med Katarina som också nämnde detta tidigare. Vikten av en strategi för Sverige. För det kan man ju säga förutom att ni lägger mycket pengar så kan man ju säga. Vi har ju ett sydsvenskt samarbete. Skåne, Blekinge, Halland, Kronoberg, Kalmar och Jönköping. Vi lägger 4 miljarder om året på tåg. En fråga här, en snabb fråga nu när vi kommer mot slutet. Vi har tre frågor, så jag tänker att om vi tar de tre så svarar ni på alla tre samtidigt. Varsågod. Jag kommer ihåg när järnvägen hade bra förbindelse mellan Stockholm eller Sverige, södra Sverige, till Hamburg. Man kunde stiga på tåget på kvällen, sova gott och dricka lite öl och macka och så frukost serverade vi i sängen. Och så vaknade man 8 på morgonen i Hamburg och så hade man hela Europa öppen framför sig. Kommer vi SJ ha några sådana förbindelser? Vi tar alla tre frågorna. Och så gör vi. Ja, Erik Söderberg, Region Östergötland. Jag skulle vilja fråga om det här med koncessioner då. Som det är i de flesta länder i världen så har man då gett en viss koncession till något bolag att bedriva trafik på höghastighetsbanorna. Och det är en principfråga och den riktar jag då till Sverigeförhandlingen hur ni ser på det. Och den andra frågan är ju till SJ då. Hur långt koncession behöver ni för att kunna investera i rullande material? Dag Hultefors, Region Halland. En enkel fråga till väl närmaste Christer Fritsson. Vad skulle en biljett med höghastighetssystemet kosta idag mellan Stockholm och Malmö? Det blir nu, eftersom tiden egentligen är ute, så blir det ett enormt kort svar och en kort sammanfattning av från det hinner vi nog inte. Nej. Men vi kan väl göra så att ni som har ställt frågorna, ni träffar talarna här nedanför och får ett svar på dem. Jag vill passa på att tacka er för att ni har varit här idag och pratat om höghastighetståg. Jag hoppas att ni som inte har hört så mycket om detta innan har fått nytt intresse för frågan och ser hur viktigt det här är för att skapa regional och nationell utveckling i Sverige. Tack så jättemycket. Tack.